Hejsan! Vi fortsätter med kalenderprovning 2021. Malmö. Sweet Merry Christmas. Organisk chokladkalender. Det är den sjätte idag. 16. Vart är den då? Nej, det var nionde. 8.22. Det är sexan. Oj, vad den satt. Så, oj, här kommer en vit choklad till. Så det går den då. Citron och lakris. Den förra vita chokladen. Vad var den då? Det var hallon och lakris. Ja. Nu är det citron och lakris. Det är också, citron och lakris är två smaker som passar bra ihop. Den passar med vit choklad. Oj, vad vitt då. Vet du om ljusbalansen är lite konstig här nu? Ja. Okej, okay. På baksidan ser vi lakrisen. Vi tar och luktar på den här. Det börjar lukta lite citron, citronolja. Det gör det också. Och så luktar det lite vaxigt kakaosmör. Vilket det brukar göra av vit choklad. Jag känner ingen lakrisdoft. Fast jag stoppar ner näsan i lakrisgranulatet där. Men citronen finns där helt klart. Och så den lite vaxiga feta av den vita chokladen. Vi tar och smakar på den. Åh, vad fin. Nej. Det är så ljust så där. Ja, det är i alla fall vit choklad, massor med kakaosmör. Som har en liten fet känsla i munnen. Smakar mer citron i början, sen försvann det. Till förmån för den vita chokladen. Men den kommer långsamt tillbaka. Här känner jag i alla fall lakrisgranulaten lite mer. Den kommer in här nu på mitten. Eller ja, sista tredjedelen då. Men det är fortfarande för lite lakrissmak tycker jag. Men det är personligt. Jag älskar lakriss. Salt lakriss, salmiak. Söt lakriss. Ren lakriss. Alla typer av lakriss. Jag hade gärna sett lite mer lakrissmak. Tillsammans med citronen som har en rätt så trevlig syra. Citronens lite syrliga doft. Eller smak, ursäkta mig. Och den vita chokladens relativt söta och lite kletiga. Tar ut varandra lite grann. Nu precis på slutet här, alldeles i slutet, så kommer lakrisen lite mer. Ja, jag kände lakrisen mer idag. Jag vet inte om det är liksom dagsskillnad på paletten och så. Så den här får i alla fall en stjärna mer än hallonlakrisen, bara fick två tror jag. Och den här får tre. Tre av fem. Och så är det den sjunde imorgon och så får vi öppna en ny lucka och prova en ny choklad. Det här går riktigt bra. Hej!